hjälpa gumman att hitta broschen igen. Jaha. Nej, det fick du inte. Inte nu, lille vän. Det har varit upp och ner på vänt hela dagen idag, förstår du. Så att det är ju tapeter. Nej, men vad tog den snälla gumman vägen? Usch, vad rädd jag blev. Jag hittar min plattpotatis. Ni kastar bort det. Kastar bort det? Det är säkert en farlig orm. Nej, det är en plattpotatis. Lys på den med ficklampan, Arne. Nej, men det är ju en snälla gumman. Stackars gumma. Man blev liten. Det är inga fara med mig. Är det säkert det då? Ja, då, det är det. Men hörri, jag tycker ju det är så roligt att leka detektiver. Ja. Därför så jag får följa med mig till Nora och leta efter broschen. Ja! Men, på ett villkor. Vad är det då? Vadå? I vet att det råder tystnadsplikt inom poliskåren. Jaha. Mm. Därför får ingen tala om att jag har varit liten som en attaché. Nej då. Nej, det gör vi inte. Men hur länge ska du vara liten då? Ja du, det får ödet bestämma över. Men nu ska vi börja så åt när vi kommer till Norrgården? Jo, då så aj. Nej, men du får inte hålla mig i håret. Akta knuten du. Nej, men, du, Gudrun, först tar du upp mig i Hanna för att lillebror din han leka hela tiden med sin lekpotatis. Så att, släpp nu lillebror. Ja. När vi nu kommer till Norrgården så går du Arne och knackar på dörra. Och säger att du säljer lotter till förmån för... Ja, utslitna rakblad eller något sånt. Va? Ja, jag pratar på du bara. Och sen när Nora är inne i köket och tar fram pengar så passar du på att lysa med ficklampa under soffa i stora rummet. Ja. Och så tar du med dig det som du heter där. Jaha. Under soffan så. Och den dammtussen där ligger nog litet. I den här kanske! Nu hittar jag den i soffan! Åh, den är värdefull! Men vad i all sin dar? Det här, det är ju den här fina ringen som Nora fick ifrån sin bror i Amerika. Den har hon tappat och den förlusten när hon sprungit och beklagat sig över vid vart eviga möte i husmorsföreningen. Behåll ringen du nu. Fick du ringen? Nu kom jag att tänka på något här. Vadå? Jag tror min sanna att vi tar oss en tur förbi Södergården med. För dit var jag bjuden på silverbröllop och det kan ju hända att jag har mistat broschen där. Mor i huset är lite slarvigare, det måste jag säga. Jag vill inte påstå att jag har tagit broschen, men hon kan ju ha hittat den då, så har glömt att lämna tillbaka den. Har tagit din brosch? Vi går runt och säljer lotter och nu undrar vi om tant ville köpa en. Ja, en lott. Ja, det kan jag väl köpa. Jag hittar min plattpotatis. Tyst! Det är till förmån för utslitna rakblad. Va? Och det kostar bara så mycket som du själv vill. Jaha, jag är ett par tioöringar då. Vänta här så ska jag hämta. Och rör ingenting på byrån utan stå stilla nu. Är den här då? Vi hittade den i en soffa. Vad se... Nej. Där hittade istället Sveas vigselring. Just det, så det är vigselringen som hon tappade precis vecka före silverbröllopet. Ja, ta och stoppa ner i byxficka du. Jag lockar se. Ja, tänd ficklampan där så pojken får se lite. En ring. Ja. Jag tycker det här verkar rena snurren snart. Var ska vi nu gå och leta då? Jo, nu ska vi gå till höstgården. Jo, det är klart det.
Där hade jag bråsen sista gången. Ja, det var förresten då som jag hade burit fram deras lilla unge till dopet. Jo, men där ser det. Där heter vi säkert bråsen. Ja, jag måste säga att det är ynkligt av folk att inte lämna tillbaka saker som de lånar, men det har du aldrig mor i Östgården varit särskilt duktigare på. Alltså, raka vägen till Östgården. Ja, god dag. Vill farbror köpa en lott? Jaha. Till förmån för utslitna rakblad. Ja, mor är ju borta ikväll förstås. Men hörru, jag ska se efter om jag inte har lite småpengar i vindtygsjackan i köket. Ja, tack. Du kan vänta här så länge du. Jag ska titta i ungens säng. Kanske under madrassen. Ja. Här ligger något. Är den här då? Nej, då. Nu blir det värre och värre här. Det här, det är ju silverbägaren som den där lilla ungen fick i dopgåva. Och så kom den bort. Och nu går både mor och far i det där huset och tittar snett på alla. För de tror att det är någon som har tagit den. Ja, stoppa ni i den andra byxfickan du. Vad är silverbuken? Vi måste nog gå hem nu. Jaha. Jag vill inte gå hem. Om ni bara ber mig till Västergården så ska jag inte besvära er mer. Där förstår ni, var jag på konfirmation i höstas. Och då hade jag bråsen på mig. Kanske den ramlade ner i ett paraply som stod i ett ställ där i farstun. Det var så regnigt väder den dagen. Här är något. Himlar. Vem är det i farstun? Är det den här kanske? Nej, det här. Det är ju den där inga fina kråsnåla som deras pöjk fick till konfirmation. Ja, ta den du Gudrun och så ska jag inte uppehålla er längre nu. Ja, men fick ju inte tag i din brås. Nej, det fick vi inte, men vi får leka mera detektiver när jag blir storare igen. Nej, men titta där borta är de, ja. Vad är det? Pojke och flicka. Va? Ja. Nej, men vad? Usch, Janna. Här håller vi på och leker detektiver. Och så är det vi själva som har tjuvagodset, hörri. Halt där, annars så skjuter vi skall. Kast du bort plattpotatisen? Du är dum. Jaså. Är det ni som går omkring i stugorna och skäl från vanligt heligt folk? Det känner jag alltid igen, din skurk. Hörru du, nu ska vi ta vända ut och in på dina byxfickor, hörru. Nej, släpp mig! Nej, nu stannar du här, hörru. Jag tror nog det är bäst vi väntar med det. Vadå? Spöke? Detta är den stora hemliga polisen som kallar. Vadå? Familjerna i Norrgården, Södergården, Östgården och Västgården har att vänta sig en överraskning i brevlåda tidigt i Möra. Men då måste de dra sig tillbaka från det misstänkta området snarast möjligt. Hjälp! Blev de rädda? Ja, de blev så rädda så de smet hem med detsamma. Och dagen därpå låg det mycket riktigt en överraskning i deras brevlådor. En amerikaring, en vigselring, en kråsnål och en liten silverbägare. Det hade Gudrun och Arne ordnat. Och dagen därpå, när gumman var lika stor som andra gummor, så gick hon för att titta i sin brevlåda. Shh! Nu kommer hon. Detektiven nu! Shh! Jag säger ingenting. Nej, dummer. Va? Hon tog den. Ja, Gudrun och Arne hade hittat bråsen när de kom hem på kvällen. För gumman hade tappat den i potatishinken. Teskedsgumman leker detektiv igen. En saga av Alf Preussen i översättning av Ulf Peder Olrog. Och förutom Birgitta Andersson medverkade också Sven-Erik Törnblom, Tatjana Kleidzik, Emilia Lindgren, Kim Andersson och Karl Uno Sjöblom.